I stan så snackas det ofta, det beror på var man bor. Så det är alltid mer det utanför staden, alltså själva centrum. Så det snackas alltid om knark, då det är smyg, de snackar om knark och sånt. Ja. Jag blir inte så förvånad längre för att det händer jätteofta. Och det har typ alltså börjat bli rätt så typ vanligt. För det händer jättemycket, speciellt i norra stad. Det är tidernas största narkotikautredningar i Landskrona som lett till att hela 77 ungdomar misstänks för narkotikabrott. En 25-årig langare sitter redan häktad och en annan, 22 år gammal, har varit gripen men släppts. Båda langarna hör hemma i Landskrona. Drogvaneundersökningar bland elever i skolan har visat att problemet är större i Landskrona än i snitt i Skåne och i Sverige. Då uppstår frågan, är detta stora tillslag ändå bara toppen av ett isberg? Det kan vi aldrig veta. Vad vi kan veta är att vi inte får slå oss till ro i det arbete och tro att nu är jobbet färdigt för att vi har gjort det här. Vad kommer ni att göra för att ta problematiken på största allvar som du pratar om? Det gäller att se till så att rättsväsendet finns närvarande och kan gripa de här ganska hänsynslösa människorna som säljer narkotika till unga människor, ibland till och med till barn. Det gäller att se till så att informationsverksamheten i skolorna är välfungerande. Det gäller att se till så att de människor som vi hittar som har prövat på det här får den hjälp och det stöd man kan förvänta sig för att inte fastna i det här som ett missbruk. Tror du att problemet är ännu större än vad som har kommit fram i tidningar och så? Jo, men tidningar har inte koll på allt. Alla som knarkar eller så vet inte faktiskt om det. Så jag kanske det. Om man ägnar sig åt att sälja narkotika eller annan kriminell verksamhet så ska man få en tuff match om man gör det i Landskrona.